Hej, ja det var jag som var Jonsson. Välkomna hit igen. Vi sågs förra onsdagen som ni kanske minns och passa på tillfället att beklaga avbrottet som blev. Det var lite olyckligt precis när det var som roligast. Men vi ska ta igen skadan och det är full fart på scen och publiken är verkligen med på noterna här. Det var så att hon hade frågat honom om han kunde räkna upp de fyra klädesplaggen och han sa överrock tror jag. Sen var det något. Oh, nu började vi se. Ska vi se. Jag längtar till Italien och jag till San Juan och jag till Gran Canaria och jag till Pakistan och jag till San Augustinos och jag till Tormolinos och jag till Teneriffa och jag till Reeperbahn. Hjärtligt, hjärtligt välkomna alla glada resenärer hit till snabbresor till Europatrip som vi har kallat Europa runt så fort vi kan. Så fort vi kan ska vi alltså försöka upptäcka och uppleva allt vad Europa har att bjuda. Och för att vi riktigt ska lära känna varandra och få upp stämningen här i bussen så börjar vi med att sjunga lite allsång. Sidan 4 i de små glada, checka trevliga häftena som vi allihopa har fått. Och så sjunger vi allihopa idag. Tingelingeling i bussen går ut i vida världen. Och här kan vi nu studera Bohus fästning där Karl den 12:e en gång har ätit. Samtidigt som vi på andra sidan kan studera den gamla Hansestaden Lübecks välbevarade korsvirkeshus som är mycket vanlig här i München. Ja, rakt fram ser vi nu de första alperna skjuta upp sina första snöbeklädda toppar och vi passerar gränsen mot Österrike. Här har vi lagt in vår första paus, 5 minuters fotografering och rast. Här på Alpens högsta spits jamlar jag med vinerschnitz. Harala uri, harala uri, ja. Fast jag står här ganz allein hörs jag nog till Liechtenstein när jag jaglar fram i jobbelaudi. Harala uri, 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 harala uri. Alla tar plats i bussen, vi tar fram de kicka glada häften och så sjunger vi en av bättre och bättre dag för dag, ja. Just nu passerar vi det berömda Brennerpasset och bakom oss försvinner Polen, Tjeckoslovakien, Ungern, Rumänien, Bulgarien och Jugoslavien. Och där försvann också Italien, Albanien och Grekland. Ja, det blå Medelhavet har vi på den här sidan. Om ni undrar vad det var som flög förbi på andra sidan så var det Monte Carlo. Ja, inte en skymt av Björn Borg eller Stenmark någonstans. Nu ska vi upp för Pyrenéerna och så ner igen, ja, vi är i Spanien mina vänner. Här får ni en kvart på er att bada, sola, shoppa och gå på nattklubb. Jag är en flamenco virtuos som ni nog hör. Strängar här och slår, jag av så fingrar alla blör. Och Leo Castagnetter, kom ni hit och sätt er. Den befetas kostar det här för varje strängar rör. Olé! Alla tar plats i bussen igen. Alla tar plats i bussen igen. Och vi tar fram och checkar glada trevliga häften. Och så sjunger idag. Ju mer vi är tillsammans, ju gladare vi blir. Just nu passerar vi Gibraltar och på andra sidan sundet ser vi Afrika om det är klart väder. Där framme är det Portugal som hastigt försvinner bakom oss, ja. Vi spränger nu rakt in i de franska vindistrikten och där dyker Eiffeltornet upp som en jättelik sopptermometer. Vi är i Paris, mina vänner. Jag är fransos och jag heter Pascal. Kom och möt kärleken på Persigal. Ta och förälska er och ge er hän. Går det åt pipan så dränk er i sen. Toujours l'amour, je la favour, bonjour. Alla tar plats i bussen, ja. Vi tar fram de käcka, glada, trevliga häften. Och så sjunger vi idag. I sommar, soliga dagar. Tittar vi nu hastigt bakåt så ser vi Belgien, Luxemburg och Nederländerna försvinner och uppslukas av dimman. Och lite längre bort där ser vi inte heller Schweiz längre. Nej. På den här sidan har vi nu England, Skottland, Jylland och Wales i den enda salig röra. Här har vi Sverige, där har vi Norge och det som skvätter förbi i bakrutan. Det var Lofoten, mina vänner. Ja, vi är tillbaka i Sverige igen och midnattssolens land. 5 minuters fotografering och rast. Ensam på fjället jag står här och jojkar. Borta är renarna, men mina pojkar
De ska nog snart vara här bägge två i sina tröjor med renarna på. Skynda på, skynda på, skynda på. Nu fortsätter resan. Vi är nu väl iväg hemåt igen. Vi tar fram de käcka, glada, fortfarande lika muntra häftena. Och så sjunger vi allihopa nu då. Nu tackar vi snabbresor för den naturalleri, turallera. Ja, allt har vi sett av Europas kulturalleri. Hurra, ja, allt vad Europa kan bjuda på har vi alla fått se. Så det finns ingen kvar som är något med och någonting att se. Håll med om det, olle! När vi börjat sjunga och tonerna flytt vår tunga, då sitter vår publik med konstig mimik och frågar sig gång på gång: är det playback? Står de bara där och rör på munnen? Är det playback? Står de där och mimar fyra man? Är det playback? Då är hela charmen med försvunnen. De borde sjunga själva lite grann. Nu rör jag på mun, oh, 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 oh. Men min röst är tunn, di, di, du, du. Utan någon glans. Därför hör ni ej min röst utan hans. Nu mimar jag medan någon försöker att låta precis som jag gör. Och som ni märker så ser det nu ut som jag sjunger det här som ni hör. Men om jag slutar att röra på munnen och slutar att sjunga min trall, då som ni märker då fortsätter sången i alla fall. Man kan vara två. Vackert blir det då. Man kan vara tre. Men då hör man snart precis vad det är. Det blir vår sång så mjuk som siden. Men förvisso inte lika tunn. Men förvisso inte lika tunn. Ja, kära ledamöter i kommunalfullmäktige, det är så att vi har fått lite pengar över här från förra årets budget. Ja, 1,4 miljarder verkar det. Nej, miljoner är det vi. Ja. Och nu är frågan vad ska vi göra med dem? Ja, vi har fått ett förslag här. Vi ska bygga ett idrottshus med. Jag vet inte. Det verkar inte så. Ja, vad säger ni om det? Ordet är mitt. Nej, ordet är fritt menar jag. Herr Modelin. Ja, jag har sagt det förr, jag säger det igen. Idrottshus ska man endast bygga om det finns underlag för det. Och grunden för det här idrottshuset skulle visst vara i betong. Men det tycker jag blir alldeles för dyrt. Jaha. Ja, fru Fagerfyr. Ja, om jag får säga vad jag tycker så tycker jag att jag vill säga att det verkar onödigt att bygga ett helt hus. Ja. Jag borde inte räcka med att man bara byggde en hall. En idrottshall. Ja, det är precis min åsikt. Ja, herr Modelin. Ja. Ja, jag tycker att man måste resonera så här. Finns det något underlag för att bygga en idrottshall? Grunden för den här idrottshallen skulle visst vara idrottsföreningarnas stora behov. Men nog tycker jag att det vore bättre med betong som grund istället. Men då blir det å andra sidan alldeles för dyrt. Jaha. Ja, nämnden tycker alltså att det blir för dyrt med en idrottshall, att förslaget följaktligen ska avslås. Ja. Jag finner att jag har besvarat frågan. Nej. Jag finner att frågan är besvarad med ja. Ja. Jo, nu har vi fått ett annat förslag här. Det är från herr Modelin faktiskt, var väldigt trevligt. Ja, det är att vi ska höja våra arvoden i idrottsnämnden istället för de här pengarna. Ja, det är ett väldigt trevligt förslag, herr Modelin. Ja, jag tycker det var fint. Ja, nu tänkte vi ska komplettera herr Modelins förslag lite, att vi kunde låta den här höjningen gälla de andra nämnderna också kanske. Ja, jag tänkte säga det. Vad säger ni om det? Jo. Ja, jag finner att jag besvarar frågan. Nej. Jag finner frågan med frågan besvarad. Nej, jag finner att frågan är besvarad. Ja. Ja, just det. Ja.
Ja. Nu ska vi se här. Vi har alltså fått ett förslag här från herr Modelin att vi ska höja våra arvoden då. Inte bara då i idrottsnämnden utan också i kulturnämnden, byggnadsnämnden, barnavårdsnämnden, sjukvårdsnämnden, nykterhetsnämnden, socialnämnden, hyresnämnden, cykelnämnden, centralnämnden, utbildningsnämnden, inbildningsnämnden, ombildningsnämnden, varbildningsnämnden, fortbildningsnämnden. Ja, ingen nämnd, ingen glömd. Ja. Nu ska vi alltså enligt herr Modelin och höja våra arvoden i dessa nämnder från 5 000 till 8 000. Vad säger ni om det? 8 och 5! Ja, 8 och 5 ljudet där av fru Fagerfru. Ja. 8 och 6. 8 och 6. Det var herr Modelin som kom med det, ja. 9 000! 9 000! Ja. Fru Fagerfru klämmer till med 9 000. Ska vi stanna där eller får jag mer? Får jag lite till? 9 och 1! 9 och 1 där då! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 10 000! Herr Modelin klämmer till med 10 000. 10 och 5! Herr Modelin igen, han bjuder över sig själv. 10 och 6! 7! 8! 9! 10 och 9! Nu har jag 10 och 9! Ska vi stanna där eller vågar vi klämma till med 11 000? Vi är så nära! Ingen klämmer till med 11 000! Vi är väldigt nära nu! Första! Jag har 10 och 9! Ska vi ta 11 000? Andra! Jag har 10 och 9! 11 000! 11 000! Ja! Första, andra, tredje! Ja! Fru Fagerfru klämmer till 11 000! Ja! Jag finner att nämnden beslutat att höja sina egna arvoden i det av mig tidigare upprättade nämnden från 5 000 till 11 000 kronor! Ja! Det var ett väldigt trevligt möte här idag. Ja. Ja. Då kanske vi skulle avsluta med en liten sång då kanske för att fira. Ja, det kan vi göra. Vi tar den där som vi brukar sjunga. Ja, det gör vi. Ja. Kom, titta in i det här palatset så får ni se något som ni knappt sett förr i ett liv. Det har vi på kämper, här jobbar vi som vår riksdagsmän. Här sitter vi på vår tribun, trygga och styr i vår kommun. Vi är ett tappert litet gäng som förvaltar varje peng. Vi sitter så tryggt här i huset vi byggt och sköter kommunen så snyggt. Ja, det har vi alltid tyckt. Ja. Fru Fagerfru. Ska jag sjunga så bra? Ja, men jag gör det. Här sitter vi och ställer och styr, men ibland kan det gå åt hälsefyr. Som när vi röstade ja eller nej, ja då röstar jag ja, fast jag menade nej. Ja. Sen var det visst någonting som var bra, då röstade jag nej fast jag menade ja. Men när vår egen lön stod på spel, då var det ingen som röstade fel. Här sitter vi på vår tribun, trygga och still i vår kommun. Ja, vi är ett tappert litet gäng som förvaltar varje peng. Och när folket ska gå till val då väljer de samma gäng ändå. För det finns ju bara oss att välja på. Det är väldigt trevligt med det. Ja, välkommen till bilfirma Krom och Son. Vad får du lov att vara? Jo, jag skulle ha för hela denna pengen. 3 Toyota, 2 Mercedes, 1 Fiat, 4 Volvo och 2 Mazda. Tack. Hur mycket har jag kvar då? 1500 kronor får jag det till. Då tar jag rattmuffa förresten. Ska det vara en present eller går det bra med en påse? Påse? Påse. Nej, jag tar gärna en present om du har. Ja, tack. Det är en liten hake här bara. Följande fråga måste besvaras först innan ni får presenten. Vilka är de 4 klädesplaggen? 4 klädesplaggen? 4. Jo, det tror jag lärde mig i skolan en gång. Det börjar med överrock. Ja, det var en. Det är rätt. Det är alldeles riktigt. Sen var det de här. Ja, nu är det sådär. Retligt med tiden igen här. Tyvärr, vi måste sluta härifrån. Och vad synd nu när det verkligen bara tar sig på allvar här. Nåväl. Det blir väl en onsdag nästa vecka också. Då är ni hjärtligt välkomna tillbaka. Hej.